Kvinnlig artistisk gymnastik A är den grundläggande kursen för dig som är eller vill bli tränare inom kvinnlig artistisk gymnastik. Det goda ledarskapet genomsyrar hela kursen och guidar dig i hur du kan träna gymnaster på nybörjarnivå oavsett ålder. Under kursen får du lära dig om alla de fyra grenarna, hopp, barr, bom och fristående, och du får förståelse för vikten av grundläggande positioner och rörelseskolning. Kursen ger dig kunskap om teknik och de viktigaste fokuspunkterna för övningar som till exempel rondat, brygga, handvolt, chip och hjulomsväng, och de olika faserna för grenen hopp. I det digitala materialet får du tillgång till en övningsbank med tips på övningar som du kan använda i ditt ledarskap. Varmt välkommen på kursen!